tänka om. Det är lite vad som har hänt liksom på några 50, 60, 70, 100 år sådär. Titelsång på den senaste skivan. Och det är lite roligt, för jag har några band med min farmor och Ester Bolin. Hon bodde på Stall och var nere på Konsthalla en gång i veckan. Hon tyckte det var så långt bort. Och Kent och jag, vi repade i söndags och sen repade vi söndag innan. Dessemellan så var han nere i Brisbane i 3 dagar. Kan man fundera? Man behöver inte värdera det, sen är det så också långt. Ja, vi farmor hade ju filmat. Så den här lite tänk om lite om hur det är nu och hur det var för 100 år sedan. Tror jag. Tänk om de visste för 100 år sedan deras hus här i värda miljoner sen stod tomma för ett andra hem. Ja, tänk om de visste. Tänk om vi visste att då får rum och kök med alla barn vara tvungen och dela med. Okänns din unga kom. Det var det enda de visste. Men det såg jag inte. Kommer Gunnars vers. Jag vet en äldre kille som för många år sedan nästan var dag åt hummer och fisk. Så tugga en brattvurst vore inte så trist. Ja, det var det han ville. Och vad skulle de säga för många år sedan, de som kokar soppa på spik. Men det sägs att här finns ingen mat i en full butik. Ja, tänk om de visste. Tänk om det. Och tänk om de visste för 100 år sedan de som slet till sjöss i berg och på land när vi får ont i armen. Med mus i vår hand. Ja, vad skulle de säga? Jag tänker de visste för 100 år sedan deras hus där i värda miljoner som sen så tomma för ett andra hem. Jag tänker de visste. Tänk